Kid. Vad där är du? Hur fan kom du dit? Lipstick on the letter that she sent me yesterday. Only three words in it and she's... Yo! Välkommen till den video! Välkommen till Abbas som är fett dunder. Idag kommer det att fett mycket. Vi ska göra riktigt roliga grejer. Vi ska dra nu och hyra en buggy. En stor jävla fet jeep. Jag vet inte om man ska förklara det igen. Dead time, so Woo! Don't get my mic. We gonna keep it old school with this one. Let it rap, okay? Just a beat of the mic. Okay. That's all I need, man. Damer och herrar, jag vill att alla lämnar en like på den här videon som kollar på den just nu. Pausa videon, lämna like och... Alltså, jag vet att det är väldigt många YouTube som säger det just nu, men helt ärligt, jag kollade min statistik också igår. Och det är nästan 60% som kollar på mina videos som inte subscriber på kanalen som kollar mina videos ändå. Alltså, har ni inget YouTube-konto eller så här, är det för jobbigt att prenumerera? Skitsamma, vet du vad? Subscribe på kanalen om ni inte gör det. Kommer bli fett, nice. Vet du vad vi ska nu? Vi ska hyra en fet jävla bil. Den här videon kommer bli dunder. Still att kolla hela videon, för det här kommer bli content of the fucking year. Let's go! Vi var igår och snackade med vår bror, han var fett schysst och visade oss massa grejer. Så nu ska vi in här och hyra en buggy, och ni kommer se vad det är för något snart. Det är riktigt fett verkligen. Så nu går in och snackar med brodern, häng med. One buggy was good. No, it's no. One buggy, the big one. The red and black. Nu har vi då prusat med den här jäveln. Nu ska vi kicka. Ser du fet den här? Alltså, ser du fet den här? Då sitter vi i bilen då. Det låter så fan verkligen. Motorn är precis här bak. 3, 2, 1. Take me high. Can you take me high? I can take you high. Look. I come here, I'm about to take you higher. We about to set this bud on fire. Roll up a check, spark up your lighter. We can get high off this white rhino. Come here, I'm about to take you higher. Okej, okay, jag kommer på en rolig grej nu. Det är väldigt många som kör såhär samarbete med en app som heter typ såhär Bongo eller någonting. Jag vet inte vad det är. Folk gör det på Snapchat och Instagram. Och det är någon såhär app där man typ såhär smsar något nummer. Och så ska den typ såhär skicka ett svar tillbaka. Och den kan typ såhär spå din framtid. Något sånt där. Jag tror inte på det. Alltså det är såklart, det där är så bullshit. Det känns bullshit. Jag ska inte säga någonting, jag har testa det. Och det här, jag har inget samarbete med ingenting. Jag vill testa hur det är då. För jag har aldrig sett någon riktigt så här. Jag har aldrig sett någon så här testa hur den här appen är, alltså såhär legit liksom. Jag tänker så här, ska vi dra iväg ett sms till Bongo och kolla? Alltså såhär, nu tror vi folk att det här är sponsrat allting, men det är inte, jag svär på mitt liv, det är inte det. Jag har ingenting med dem att göra egentligen, men jag vill bara kolla om det, om den, tänk om det så här har rätt, jag tror inte det. Jag tror inte heller. Nej, vi testar. Du vill, jag kan offra mig. Ja, Daniel offra sig, vi köper hans lur, så vi testar. Jag vågar inte på min alltså, men Daniel sa att han ville testa det, så vi bara okej, let's go. Men ska vi ta så här, du... Det blir inte bättre om vi tar någon som inte säger, alltså du ändå. Okej, okay, ska vi ta Julle som har jul för öppen, eller ska vi ta ska vi ta Julle eller ska vi ta mig? Jag vet inte. Vi tar Julle. Det kan bli för lätt. Ja, det är fan sant. De kanske säger, du vet, söker upp så här information om mig nu. Jag vet inte. Så vi tar Julle, okej? Okay? Ska vi klicka sända? Nu är det dags. Nu skickar vi. Nu har vi tagit Julle då. Ska Julia, okej, framtid Julan från bar Stockholm. Okej, så nu väntar vi då på ett svar helt enkelt, så vi... Hur lång tid tar det? Jag vet inte, ja, hur står det lång tid det tar? Kostar 35 kronor. 35 spänn, tjena. Svaret kommer inom kort, du har debiterats med 35 kronor, ja men nice. Okej, så, okej, nice. Cash dragits. Och för det gratis obegränsat Bongo stickers, jävla vad de håller på här. Vad fan är det här svaret? Okej, Bongo vet allt du gjort kommer löna sig i din framtid, Julian. Du kommer att fortsätta kämpa hårt och därför nå alla dina mål, du kommer verkligen lyckas. Kan man ta svaret det? Jo. Bongo vet alltid gjort, what the fuck? Vad är det för jävla svar? Det är fel svar, såklart jag kommer lyckas, jag är fan DJ. Det är bullshit. Det är så bullshit, vänta, vad skrev de på de andra? Typ så att de skulle såhär dra på en resa och Bongo, du vet. Bongo vet att din framtid är så grejer. Åh, värsta grejerna. Okej, ska vi ta någon annan av oss? Ja, vi kan ta någon. Ja, vi tar Daniel, kolla hur det blir. Fuck, jag vilar dem, i dem. Nu har vi skickat mitt namn, stad. Framtid, vi får se, det här är så jävla bullshit. Ja, vi kollar det, alltså jag vill inte såhär trasha ner på något sånt här företag. Okej, svaret kommer inom kort. Du har debiterats med 35 kronor, håll käften. De svarar på andra bara, vi vet att du har röda kalsonger på dig, att du har en röd kepp. Man bara, oh my god. Så väntar vi ungefär 30 minuter och jag fick det här svaret. Okej, de svarar nu, Bongo. Du garvade, vänta. Om jag inte såg fel, så skrev de Julian igen. Va? Ja. Bongo vet att du kommer... Ja, det här är inte Julian i så fall. Det här är ju bara Bongo vet att du gjort och allt kommer löna sig. Det här är bara en bonusgrej kanske. Okej, Julian. Ah. Bongo vet att du kommer arbeta inom byggbranschen i framtiden, Julian. Men du har aldrig kunnat ana vem du träffar via ditt arbete. Bongo säger wow. Alltså, fy fan. Är det här bullshit eller inte? Det är bullshit, jag bara skriker om det. Bullshit.
Och nu är det ungefär 5 dagar senare jag redigerar den här videon och vi har fortfarande inte fått något svar om Daniel. Så vi pröjsade alltså 35 kronor i onödan utan att få något svar om Daniel. Som vi sms om. What the fuck? What the fuck? Vi har kommit fram till någon lite såhär, jag vet inte, en liten ministad här nu har vi åkt en bit. Prosit. Tack. Vi måste käka lunch om jag säger namn. Jag vet inte, vi hittade en donken här nu. Det är inte jättenice, men man vill ändå testa hur är donken i Cypern, på Cypern. Egentligen, jag har aldrig testat tror jag inte. Jag har varit här 5 gånger innan men jag tror jag aldrig käkat donken då. Det var när jag var med familj och grej, så då käkade jag typ såhär restaurang och sånt och då har man typ donken liksom. Så vi ska testa donken nu, kolla det här. Och göra en liten bedömning och kolla priser och så vidare. Så häng med. Maten har anlänt, vi är på donken just nu och jag kan säga så här, vet ni hur sjukt billigt det är? Alltså det är helt galet, alltså ni fattar inte. Okej, nu överdrev jag lite kanske för det var inte så jättebilligt, eller jag vet inte. En majodipp kostar 1 krona, alltså 1 krona styck för en sån här fet majodipp. En kycklingburger tror jag gick på, eller vad kostar en cheeseburger? 14, det är liksom i hemlandet. Var det så? Ja, men de här stora jävlarna, eller stora, ja men den här då. Det här var typ deras fetaste burgare, den kostade, vad var det? 37. Ja, 27 spänn, ja 27 spänn. 37. Vad gick allt det här på? 70 spänn för allt det här. Det tycker jag ändå är bra. Alltså det kostade såhär, på min kostade det 50 cent extra för en plusmeny. Det är såhär. Hur smakar cheesen? Annorlunda än i Sverige. Sverige är bättre gjord, betydligt bättre gjord. Okay. Ibiza, den var bättre än den här. Den var typ, ja men ja, det här kommer på tredje plats. Okej, okay, nu ska jag testa min börja då. Mm, ganska torr men tomaten räddar upp det. Det är en like, donken var, alltså för priset, väldigt väldigt värt måste jag säga. Är ni sypen, dra till donken och testa. Okej, vi har stannat nu vid någon såhär öken. Okej, jag ska inte öken, inte halv. Men det är såhär, jag vet inte. Det är lite off här faktiskt. Men vi har ställt jeepen här, eller bilen här då. Eller jag vet inte, buggen här. Så nu ska vi fota lite. Så vi tar lite nice bilder helt enkelt idag igen. Okej, Daniel ringde precis så att han sitter fast. Han gick ner hit här själv. Och han sitter fast, han ringde av panik. Daniel! Han skriker på hjälp på riktigt, jag skojar inte. Var är du? På riktigt? Ja. Vart? Alla de här stenarna fucking ramlade, jag vågar inte gå längre fram. Var fan är han? Där är du. Jaha. Här. Hallå. Han är här. Vad fan här är han? Är du här under? Ja där. Hej jag ser, kom. Hej jävlar. Jo. Hur fan kom du dit? Jag vet inte, tro mig jag vet inte. Alltså Daniel, vad fan? Alltså jag försöker. Vad är det här? Jag vet inte. Ser du hela den här skiten? Vi åker, hej då, ha det bra. Kom nu så, vi åker. Vi skiter i det. Ja, jag orkar inte. Vi hämtar dem. Daniel, vi kommer, vatten är bra sen. Är du fan nere? Och nu är man här nere, riktigt såhär, är det nice eller? Ja, okej. Okay. Riktigt såhär, gömvrål liksom. Här är såhär kingring, här står du och kollar. När det kommer kings, undrar om det är till för det. Så här gamla grejer när man stod såhär med vapen här då. Och kollade när det var såhär krig typ. Eller tror du inte det kan vara det? Vi ser om fall Daniel kan knuffa bilen. Kan han det frågan? Hej! Ah, lite! Ha, prova! Hej! Oh jävlar! All right, vi är tillbaka på rummet nu och när vi gick igenom receptionen så var det en brud som jobbar som stannade oss och bara excuse me, what room are you living in? Eller vad fan sa. Och vi bara, med 401 så här. Okej, nu kanske inte jag ska ha sagt det. Skitsamma, vi bor på 401 i alla fall. Eller det kanske man sett innan. Och hon bara, I want to talk to you. Och så bara snackade hon om att det har varit massa klagomål och bla bla bla. Och jag undrar vem det är, vem undrar varför? Ingen aning. Men skitsamma, det ska inte fucka. Det är vi mot pensionärerna på hotellet, eller hur? Ja. Det är vi mot pensionärerna. Och vi ska bestämma, det är vi som har rätt. Fattar ni? Ja, det är vi, ja nu jävlar, nu är det krig alltså. Nu kör vi. Hey, what the fuck? Vad blöt jag blev! Theo trampar in och fucking giggar mot er. Vad ser jag? Jävla bajs Jesus! Jo, vad fan är du kommer in här? Traktor! Åh fy fan!
Ja, det är jättenice att vara utomlands faktiskt. Det är bra väder, det är bra tryck. Det är högsäsong som ni ser. Ett jävla bra tryck med andra ord. Full body Swedish. Shit. Det är jävla grej. Igår bokade jag ett hotell i Limassol. Och det, jag trodde det var huvudstaden, det var inte det. Det måste ju vara den näst största staden här på Cypern. Ja, och den är sjukt stor, sjukt fet. Och det är där alla fester och allt stora stan är. Så vi ska då dit imorgon och sova där från lördag till söndag. Tjejer! Om just du som var där borta och kollade på den här videon, hit me up in the DM. Du blundar. Hit me up in the fucking DM.